den var svårt på svenska. Siggdalos. Siggdalos, det känner jag igen. Du har frågat att jag snackat om en potentiell uppföljare till Låt en rätte komma in. Ja, Låt en rätte komma in var min första bok. Jo, jag fick alltså en typ av lite mer än en bild, mer något liknande en vision, ett badrum av i Los Angeles av alla ställen. Har ingenting med arbetet att göra, semesterresa. Men när jag kom in där av någon anledning så fick jag en slags total bild för hur en uppföljare till Låt en rätte komma in skulle kunna se ut. Vad den skulle handla om, vad känslan skulle vara. Och det stod, allting stod fullständigt klart för mig under en stund. Och jag behöll den känslan ett tag och sen så någonstans längs vägen så försvann den. Men den skulle vara den skulle utspelas i nutid. Och handla om Oscar och Eli och vad som hände med dem efteråt och var de är nu. Det skulle beröra, kom ihåg att Oscar måste komma tillbaka till Blackeberg för att hans mamma har dött. Det var mer. Men tyvärr har jag tappat bort det. Och jag kan inte hjälpa det, jag tror på Stephen King där. Att inte skriva ner för mycket, därför att det som är dåligt försvinner på vägen. Eller det som egentligen inte hade någon livskraft. Det andra, det kommer man ihåg. Och jag har så jävla mycket annat. Jag vet att det finns en del som skulle tycka att det var kul. Men uppföljare till Låt en rätte komma in. Och kanske kommer den tillbaka. Och åker tillbaka till Los Angeles och går in i det där badrummet. Så kanske. Men för närvarande så, nej. Jag har många böcker framöver som jag vill skriva. Och det är inte en utav dem. Den skulle kanske heta... Fast det är en så jävla knölig svensk titel. Jag vill att den ska heta. Jag har ju använt Let the Right One In, Let the Old Dreams Die och What Kept You So Long har jag skrivit en kort novell som heter, som väldigt vagt följer upp. Så att jag hade egentligen bara som titel kvar Until My Mouth Dries. Vilket är en rätt schysst titel på engelska, svårare på svenska. Tills min mun torkar ut. Det är, ja. För att använda samma sång, alltså fler citat från den. Yep, och nu, now we're switching into English again.